Nej, jag kommer inte glömma det här. Orättvist. Vad är du här? Tänk åka med om det är okej. Okay. Vi snackar lite. Så jag ska ju jobba så. Inte hela tiden väl. Jag har gjort en svit, jag tänkte att man ställa upp lite mat kanske och... Jag slutar ett. Jag kan ju komma förbi eller något. 72.04. Det är ju ett jobb, säger det. Alltså, hela svenska folket har ju så fan vad du har bärsle på dig. Ja, men det var ju en annan sak det där. Hallå, vad gör du? Skitkul! Jo! Alltså statliga bolag och fonder, de tjänar pengar på porr, så nu vill de diskutera det med oss.